Ja, Petra, hur går det med bostadsjakten? Så där ska väl mitt ärliga svar vara. Ja, men vi har lite svårt att hitta någon bra boende nära barnens skola, för det är ju det som får styra. Så att jag skyller på utbudet och att jag är lite velig då. Så ja, så där. Mm. Ja, får vi se om du får några bra tips idag då, för vi har ju med oss en av Sveriges riktiga toppmäklare. Ja, det ser jag fram emot, det lovar jag. Mm. Vi kör. Nu kör vi igång. Vi kastar oss in direkt i dagens ämne med en fråga. Vad tror ni om bostadsmarknaden 2019? Ja, det är ju svårt att veta naturligtvis, men baserat på lite erfarenhet så skulle jag gissa att vi kommer se ganska stillastående priser under året. Vi har nu haft ett år av priser som har i princip stått still, och jag kan tänka mig att det börjar fästa sig i folks medvetande. Jag kan också tänka mig att de här relativt långa försäljningstiderna som vi har haft under 2018 kommer minska något i takt med att marknaden börjar fungera bättre. Erfarenhetsmässigt så brukar det ta ungefär 2 år från en prisnedgång innan marknaden har stabiliserats och det börjar röra på sig igen. Och vi är väl snart där, framåt sommaren i alla fall. Mm. Låter som ett önsketänkande. Jag skulle inte tro det, därför att de ekonomiska förutsättningarna är i princip kända sedan över ett år tillbaka. Det var 2017 vi hade införande av amorteringskrav, förändrade utlåningsregler från bankerna. Vi hade visserligen en räntehöjning i december, men den var ganska så väntad. Så att egentligen så är ju köpkraften oförändrad sedan över ett år tillbaka. Det här handlar ju mest om oro. Och oro brukar ju lägga sig när man ser att det är stabilitet. Mm. Stabilitet, stillastående. Men stabilitet var väl lite ledordet för förra året. Återhämtning kanske är ett starkt ord, men stillastående priser. Och vi tror inte på några jättestora förändringar i år. Det kan vara lite regionala skillnader. Vi ser att Stockholm har ju lett den här stabiliseringen, har legat först. Det var ju här som oron kom först och stabiliseringen kom också först. Så att det finns andra marknader som ligger lite efter, kan man säga, i cykeln. Så. Spännande. Vi ska passa på att presentera er. Vi har med oss Rickard Lagerling från Lagerlings fastighetsmäkleri. Tackar. Trevligt att vara här. Välkommen. Och den mäklare som faktiskt har sålt absolut de dyraste bostäderna i landet under 2018 då, enligt den här tjänsten Hitta Mäklare, eller hur? Ja, det är ju väldigt roligt. Ja. Vi har duktiga konkurrenter som man får lägga i ordentligt. Mm. Och så har vi med oss Staffan Tell, presschef på Hemnet. Välkomna hit. Tackar. Tack så hemskt mycket. Och börja då kanske med Rickard. Berätta lite om din bakgrund. Hur kom du in på det här med mäklarspåret? Ja, man får väl säga att jag har lite mäkleriet i blodet. Min pappa är mäklare, min farfar var mäklare och startade firman 1947, så över 70 år sedan. Och jag kände väl när jag var 18 år att jag skulle ge det ett år. Jag ska testa och se om det här är min grej. Och nu börjar jag mitt 27 år i år, så att jag har fastnat. Och det är fortfarande din grej? Ja, jag skulle säga att det är ännu roligare nu än vad det varit tidigare. Mm. Därför att det förändras och det händer så mycket. Det finns så mycket att göra. Mm. Så jag älskar det här jobbet. Och om de här siffrorna stämmer nu då på Hitta Mäklare, så hade du 99 bostäder till försäljning förra året till ett sammanlagt värde av 1,7 miljarder kronor. Det är ju en ganska redig peng. Det är ju svindlande belopp. Man får ju komma ihåg att vi jobbar i en nisch där det är ganska dyrbara bostäder. Och sen är vi specialiserade bara på det, så att vi säljer bara på Östermalm och mycket lite större lägenheter. Mm. Men det är klart, när man tittar på det själv så är det blir ju fantastiska belopp. Nästan dubbelt så mycket som den närmaste konkurrenten. Ja, jag tror vi har en bild på det också. Ja. Ja, det är roligt. Det är sunt med lite tävlingsinstinkt. Så att Ja, man får göra sitt bästa helt enkelt. Mm. Så 99 objekt, det är 1,7 miljarder. Det blir rätt högt snittbelopp på de bostäderna som har sålt. Så jag antar att det är en viss prisklass som ni är specialiserade på. Vi är ju egentligen specialiserade på en stadsdel. Vi är den enda mäklaren som bara fokuserar på Östermalm. Men det är klart att där ligger objekten högre i snitt och det finns större bostäder. Så jag skulle säga att vår medianlägenhet är kanske en 4 på 140 kvadratmeter. Och det är klart, då kostar en sån 14, 15, 16 miljoner. Så det blir ju rätt stora belopp när man lägger ihop det. Sen säljer vi ju en del underhand som då inte syns i den här statistiken. Och frågan då som alla undrar är ju, vad är receptet? Hur har du lyckats med det här? Jobba väldigt länge målmedvetet på en enda sak. Specialisera sig. Jag tror att det är receptet. Så det här är ju ingenting som har hänt på 2 år, utan jag har hållit på med det här i 27 år. Och min pappa är 45 och min farfar sedan dess. Så att man får jobba målmedvetet länge och hårt.
Och vi ska få in Staffan från Hemnet på det här också, men jag måste bara fortsätta fråga, för jag är så nyfiken på hur det fungerar. Så i den här prisklassen då, läggs alla objekt ut på Staffans plattform på Hemnet till exempel, eller finns det en liksom marknad för den typen av objekt som är så pass dyra att de inte ens bjuds ut på den öppna marknaden? Vissa objekt passar inte för Hemnet, även om Hemnet är en fantastisk plattform som vi alla tycker om. Men när det är vissa väldigt dyrbara stora våningar, så finns det en väldigt begränsad målgrupp. Och då är det bättre för oss att vända oss direkt till den målgruppen. Vårt jobb går ju att hålla reda på vilka personer som är ute och letar efter just det här. Och sen kan det också vara säkerhetsskäl eller diskretionsskäl. Vi har ju många kunder som är offentliga eller halvt offentliga på ett eller annat sätt, eller kanske inte vill att det står i tidningen vad de har betalt för sitt hem. Så att både köpare och säljare uppskattar att det är diskret. Så jag brukar säga att vi hellre skjuter med kulan med hagel i de lägena. Och då jobbar vi bara med vårt nätverk. Så den här statistiken som man ser då, årets dyraste bostad och så, det kanske inte riktigt stämmer alltid då? Det är ju bostäder som har sålts naturligtvis, men det speglar ju inte alls de faktiska rekorden. De är ju hemliga, det är ju ingen som får reda på det. Utan vi lämnar ingen statistik till Hemnet eller någon annan, och det gör inte våra konkurrenter heller så vitt jag känner till. Så att det finns så att säga en hemlig marknad av de allra mest exklusiva objekten när det gäller bostadsrätter, ska jag säga. Mm. Av de inrapporterade då, så har vi ju faktiskt en liten topplista. Ja, så vi har tittat på de dyraste bostäderna som har listats, eller som Hemnet då har officiella slutpriser på för förra året. Staffan, kan du berätta lite vad det är vi ser här? Ja, men det är ganska typiska objekt för de som ligger i toppen då. Det är ju exklusiva Stockholmsförorter, närförorter, Djurgården, Saltsjöbaden, Djursholm. Det är där ofta man hittar de dyraste objekten. Och sen så, precis som Rickard är inne på, även bostadsrätter i innerstan, viss typ av nyproduktion som kan lägga upp emot 100 miljoner sådär. Sen finns det ju objekt också som inte är med här, som är mer, har mer ekonomisk karaktär, alltså gårdar som har en egen ekonomi då. Och de kan ju också ligga mellan 100-150 miljoner. Bjuds ut ibland. När de har väldigt mycket mark och så. Ja, precis. Ja. Rickard, nu är du lite hemlighetsfull då, vilka som är de dyraste objekten. Men kan du ge oss en känsla för det dyraste objektet du sålde, eller din firma sålde förra året? Ja, så vi går ju aldrig ut med information om enskilda objekt av hänsyn till våra kunder. Men jag kan väl säga så mycket att det dyraste som jag sålde förra året, det var en bostadsrätt som gick för ett tresiffrigt belopp. En bostadsrätt för tresiffrigt belopp. Det måste vara i krokarna här, där vi sitter här på Blasieholmen. Tresiffrigt i miljoner då blir det väl. Comment, ja. Men vi jobbar bara på Östermalm, så man kan ju tänka sig ungefär var det ligger. Med vattenutsikt kanske. Ja. Ja, och Rickard, vad var din slutsats av de här objekten som vi såg? De tre villorna som listades som officiellt de dyraste bostäderna som såldes förra året. Nu säljer ju inte vi billigare annat än på Djurgården, men jag vet ju att det är offentligt de fastigheter som har sålts, så den statistiken är mycket mer rättvisande, vilket är bra för marknaden, för då ser man ju faktiskt vad det går för. På bostadsrättsmarknaden så finns det ju ingen offentlig statistik, utan det är de stora kedjorna som rapporterar in, och det blir lite missvisande ibland, tyvärr. Det ger ju snittpriser som inte stämmer med verkligheten och så vidare, och det är ett bekymmer. Och i den här prisklassen då, jag antar att många är väldigt förmögna då, så att amorteringskrav och räntehöjningar och sånt kanske inte riktigt påverkar priserna. Eller vad var det som gör att det har tagit längre tid med försäljningen? Jag skulle säga så här, att de allra flesta människor påverkas av amorteringskrav, eller i alla fall bankernas ändrade utlåningsregler. 2017 så ändrade ju bankerna sina utlåningsregler, och det påverkade vår marknad ganska radikalt. Därför att på Östermalm så lånar man kanske inte mest procentuellt, men du lånar ganska stora belopp i absoluta tal. Så att det har påverkat våra kunder i hög utsträckning. Sen finns det alltid de som är mycket förmögna som inte behöver ta lån. Men även en sån person, eller framförallt kanske en sån person, är intresserad av att göra en rimlig affär. Så att då tittar man ju naturligtvis på marknaden, och står det i varje dag att priserna har gått ner, ja, då är man lite försiktig. Idag då, vad är ditt bästa tips då? Låt säga att jag är på jakt efter en lägenhet, kanske inte i de här stora höga prisklassen, men man vill alltid göra en rimlig affär som du säger. Vad är knepet då? Vad är dina bästa tips här? Om jag ska försöka tänka ut tre tips som jag skulle vilja ge till dig i det fallet då, när du är ute och letar, det är först och främst, stirra dig inte blind på vad man begär på Hemnet.
Därför att det man ska titta på är vad lägenheterna faktiskt säljs för. Vissa lägenheter går ut väldigt långt under förväntat pris och andra går ut till drömpris. När man säger går det så går det. Så strunta i det. Det är ett vanligt bekymmer för oss mäklare. Folk säger att de fick ju. Nej, det fick de inte. De begärde. Mm. Så det är det första tipset. Titta på faktiska försäljningspriser. Eller bli kompis med en mäklare som har det underlaget så han eller hon kan berätta det för dig. Mm. Nummer två skulle jag säga är gå på så många visningar som möjligt och var bred. Sikta inte in dig på bara precis det området vid skolan eller något annat, utan titta lite utanför ramarna. Därför att jag upplever att väldigt många kunder kommer till mig med en önskelista och sen ett år senare har de köpt något helt annat och är jättelyckliga. Så att var lite öppen. Det kanske inte blir det man hade tänkt sig från början, men det behöver inte vara fel. Mm. Och det tredje och kanske viktigaste är köp det bästa läget du har råd med. Fall inte för ett glammigt kök eller någonting annat. Eller köp hellre kanske lite mindre eller någonting som inte är toppskick, men köp ett bra läge. För de bra lägena står sig alltid bäst i dåliga tider och går alltid bäst i goda tider. Mm. Det är väl de tre jag kan. Bra tips! Location, location, location. Ja, men så är det alltid. Det har alltid världen och alltid varit. Den gamla mäklarsanningen. Staffan, vad, om man tittar på statistiken nu, vad som händer på Hemnet också, kan du ge oss en liten lägesbild så att man då ändå, som om man är som Petra i köpartakterna, vad ska man dra för slutsatser av vad det är för sorts marknad vi har just nu 2019? Det är ju en marknad där utbudet ökar väldigt kraftigt och det är ju säsongsbetonat. Det gör det ju alltid i början av året, men nu har det ökat 3 veckor i rad och väldigt kraftigt och det ökar med ungefär samma branta kurva som vi såg förra året. Och det är väl någonting som vi lite fundersamma på. Kommer det här fortsätta nu eller kommer det vara mer typiskt att det planar ut? För om det fortsätter så är ju det... Ja, det är ett frågetecken, därför att förra året då hade vi amorteringskravet som skulle införas 1 mars och det var det som gjorde att det motiverade väldigt många att sälja. Men det är ju inte en faktor i år, så att då undrar vi lite om det beror på att det ligger kvar bostäder som tidigare. Och lite som Rickard var inne på, så det är en ny spelplan nu med många som tvekar och tvivlar lite, så att det finns en del osäkerhetsfaktorer. Och det skulle det större utbud då, för så att tittarna och lyssnarna förstår, skulle då indikera lägre priser eller att det går mot lägre priser då. Om man tittar på det normala med utbud och efterfrågan. Ja, det indikerar ofta ju att försäljningstiderna går, det tar längre tid helt enkelt att sälja, och då brukar liksom stocken byggas på då, som man säger. Om det kommer påverka priserna, det är väl fortfarande lite mer osäkert. Vi har ju sett att oron har ökat, det undersöker vi varje månad. Men det kan ju vara också mycket psykologi, att man läser i tidningarna att nu höjer Riksbanken räntan och det kommer vara dubbelt så mycket om 1 år eller 2 år. Men det har ju inte slagit igenom än och det kan ju bara vara oro, så att säga. Så det kommer visa sig. Jag tror också att det beror på ett ändrat mönster. Den förändringen började ju för sig redan för ett år sedan, där många banker säger att ni måste sälja först. Så att vi upplever ju att väldigt många av våra kunder säger att vi säljer först i lugn och ro. Och vi är beredda att acceptera de nya marknadspriserna. För det har hunnit sätta sig nu i folks medvetande. Det har vi inget bekymmer med. Men man säljer när man känner att man får ett marknadsmässigt pris. Man börjar att sälja först. Och då blir ju processerna längre. För det finns något färre köpklara köpare. Det är många som går och tittar för de gärna vill köpa när de väl har sålt sitt. Och det bidrar ju till, om det är ett längre försäljningsprocess, då blir det ju ett större utbud vid varje givet tillfälle. Samtidigt så tror inte jag att det är prispåverkande, därför man säljer inte om man inte får ett pris som man kan hitta motsvarande ny bostad för. Mm. Utan det är bara till längre processer. Om det inte är massa trubbel där hemma då? Man kanske inte vill dela tak med de man råkar bo med. Då är det ett problem naturligtvis på många plan. Men jag upplever ändå förhållandevis få som har bråttom. Utan folk har förstått att det tar lite längre tid att sälja, och det beror också på att köparna känner sig lite mer osäkra. Vad är rätt pris? Man vill gärna bli bekräftad av att någon annan lägger det första budet. Så ibland kan det gå en månad innan någon lägger det första budet, så blir det världens budgivning sen. Alla glada och nöjda för man har betalt marknadspris. Så det svåra idag är inte köpkraften eller viljan att byta bostad. Det svåra är rädslan. Därför att man har matats med hundratals tidningsrubriker som säger olika saker om bostadsmarknaden. Och det skapar ju naturligtvis osäkerhet. Och då vill man att marknaden ska bli bekräftad av att någon annan också tycker det här är bra. Mm. Då känner man sig trygg. Mm. För det här är någonting, det kan ju också vara någonting sunt i det. Det har vi pratat och tagit upp tidigare i Kvadrat också, just att processerna tar lite längre tid och folk får verkligen tänka igenom om de har råd och om det här är rätt för dem och så där. Tidigare så var det ju en väldigt kanske hetsk
budgivning när man skulle liksom lägga hundratusentals kronor via sms, liksom gärna nästa minut. Mm. Det här är ju betydligt sundare. Och det är ju så här man önskar att det skulle vara tidsmässigt för alla parter, för köpare, för säljare. Därför säljaren har ju också chans att få fler spekulanter under tiden som vi väntar på att någon ska lägga det första budet. Så det är ju inte alls säkert att det är till nackdel för säljaren, tvärtom. Mm. Och för oss mäklare är det ju faktiskt bra, därför att vi hinner med att ta hand om våra kunder. Det blir fler visningar, man är säker på att man har fått nå till alla i marknaden. Mm. Så det är inte alls fel. Ska vi ta och titta på vad folk klickar på? Ja, precis. Så Staffan, vi har tagit fram klicktoppen här. De mest klickade objekten på Hemnet för vecka 3 2018. Kan du berätta vad det är vi ser här? Ja, i topp så ser vi då en bostadsrätt, Norra Djurgårdsstaden, för drygt 4 miljoner för en tvårummare. Kanske inte ska avslöja för mycket om säljaren, men man kan gå in och kolla på Hemnet så finns det någon liten historia där. Det är ofta så på klicktoppen att antingen så är det objekt som är väldigt dyra och exklusiva, som har en speciell inredning, och ibland så är det även kändisar då som säljer. Så att, nummer två då på listan är ett väldigt exklusivt och ovanligt objekt, får man säga. En innerstadsvilla på Södermalm, 16 rum. Det är gott om plats där för den som köper den. Och sen nummer tre då, en villa ute i Djursholm för 44 miljoner kronor. Mm. Så Rickard, som mäklare, vad drar du för slutsats av den här klicktoppen? Nej, men jag håller ju med Staffan. Det är ju så, antingen är det en offentlig person eller någon som många är intresserade av som har sitt hem ute på Hemnet, och då blir det ju naturligtvis så. Eller så är det de här drömmarna. Man drömmer om, jag menar, det är ju ett folknöje att titta på Hemnet. Jag tror inte jag känner någon som inte är inne på Hemnet mer eller mindre dagligen för att få inredningstips och drömma lite om hur det skulle kunna vara i början med bostäderna. Så att det är klart, om man tittar på hur många nu 100 000 som har klickat, så kanske det är lite färre av dem som är riktiga spekulanter. Just det. Är det fortfarande bland era kunder då, är det fortfarande extremt viktigt med styling, och upplever ni att det fortfarande läggs vikt vid sånt? Jag skulle säga att vi lägger mer resurser än någonsin på styling. Väldigt mycket av det vi gör, som man kanske inte ser, det sker ju före det kommer ut på Hemnet. Jag skulle säga att minst hälften av vårt arbete sker före Hemnet. Så att vi är ju till hälften en reklambyrå idag. Vi har en heltidsanställd fotograf, två stylister, egen AD, egen marknadschef, som bara sysslar med hur vi ska lyfta det bästa ur varje objekt. Så att det kommer bara bli viktigare och viktigare i framtiden. Så man har inte lärt sig att se igenom stylingen, eller en potentiell köpare nappar helt enkelt? Jag skulle säga så här, enligt min uppfattning så saknar hälften av alla människor fantasi att se hur det kan bli. De andra har inga som helst problem med det. Men vi vill ju nå ut till 100% av alla potentiella. Så att styling fungerar. Jag tycker jag har snyggt hemma, men jag skulle aldrig sälja min lägenhet utan att ta in en professionell stylist. Jag tycker det är jätteintressant också. Jag vill se en tillbakagång om man tittar på de här objekten bara nu. Eftersom jag har tittat på klicktoppen varje vecka här när vi har gjort Kvadrat. Jag tyckte att innan jul så såg vi en liten tillbakagång till billigare objekt. Mera ute på landet. Liksom den här Drömtorpet eller Skånelängan för 700 000 och sådär. Och nu i början av året så ser vi ändå en tillbakagång. Det är Östermalm och det är liksom lyxvillor som folk är ute och surfar efter. Jag vet inte om man kan dra någon slutsats av det, men det är kanske en tillbakagång till lite... Jag har en teori där. Ja. Och det är så, om jag tittar bara på hur vi jobbar, så december och januari är ju inte några särskilt bra försäljningsmånader för lyxobjekt. Mm. Så vi har ju inte dem på Hemnet. Och det tror jag gäller våra konkurrenter också. Så jag tror att man ser inte lika många exklusiva dyra bostäder i lågsäsong. Och då blir det kanske andra saker som folk fastnar för. Det är en teori. Mm. Mm. När man är ute och surfar. Kan lägga till där att vi är såklart väldigt tacksamma att mäklarna lägger ännu mer tid på stylingen. För det gör ju Hemnet till en väldigt rolig miljö att vara i och kolla. Men det är ju lite speciellt för Sverige faktiskt. Jag skulle säga att svenska mäklare är ju i världsklass när det gäller just styling. Om man tittar på motsvarande sajter, om man går ner på kontinenten till exempel, då kan det ju vara liksom att det är i princip människorna som bor i bostaden som sitter och röker vid köksbordet. Det är väldigt avskalat. Det är lite kul det också. Ja, en annan typ av underhållning. Ja. Men att just att du kan ta Rickards objekt. Du kan ju i princip ta vilket objekt som helst och sätta in i ett inredningsmagasin. Och det är ju lite speciellt faktiskt för den svenska marknaden. Jag är ju så ibland. Vi har till exempel en våning nu som är 300 kvadratmeter som är totalt, som är tom, som är möblerat totalt med inredning från början till slut.
Men det har effekt. Det kommer göra att den som säljer måste få bättre betalt. Så det är värt det, även om det tar en vecka. Så att, jag tror det där kommer komma ännu mer i framtiden och ännu mer proffsigt. Mm, intressant. Så kanske en tillbakagång till stylingen då. För vi har haft några mäklare som pratat om att de såg att de tyckte att det skulle bli mer personligt istället. Och det skulle vara liksom säljarnas berättelser och att allting inte skulle se så likriktigt ut och finstylat utan att det skulle kännas mer som ett hem. Men jag tänkte om vi går vidare också och pratar lite om vad som är nytt på Hemnet i år. Jag har till exempel sett den här lilla ikonen Raketen. Vad är det för någonting, Stefan? Just det. Ja, men det är en tilläggstjänst som vi har lagt till. Och det är väl helt enkelt för att man som säljare ska ha fler möjligheter om man vill boosta sin försäljning, om man vill öka synligheten. Och då ser vi det att om man köper den här tilläggsprodukten så får man fler klick helt enkelt. Och det vet vi att... Det är alltså ett köpt annonsutrymme kan man säga. Ja, precis. Så att, är mäklartipset det också? Ja, det är också ett format som mäklarna säljer. Men det här är någonting som säljarna köper själva. Då. Mm. Och tanken är att ju fler intressenter du har till ett objekt, desto bättre så att säga. Intressant. Jag blev faktiskt lite lurad av Raketen. Det var Petra som upptäckte den först och visade för mig, titta på det här. För jag trodde att det var lite som Redfin, den här amerikanska motsvarigheten till Hemnet kan man väl säga. Jag bodde i USA länge också och de hade något som hette Trending, som var objekten som lades ut på nätet som fick mest klick. Och då hade de en algoritm också som räknade ut och sa så här, det här objektet är trending just nu och kommer troligtvis vara sålt inom 6 dagar eller någonting, beroende på hur många klick de fick. Och det var ju förstås också det var inte ett köpt utrymme då, utan det var en form av där Redfin kunde konkurrera över de andra tjänsterna som också listade objekt genom att visa vilka objekt som man måste slå till på först eller om man ska på en visning, att den här ska du prioritera för att den är det många som tittar på just nu och så där. Hur jobbar ni framåt på Hemnet? Finns det några sådana liknande raffineringar som man som köpare, som Petra som är ute på marknaden, kan göra sig smartare av? Av att använda verktyg eller något liknande? Ja, nej men vi brukar ju säga det, att vi sitter på en guldgruva av data. Så att det är ju såklart någonting vi vill jobba vidare med framåt. Och jag tror att den här typen av tjänster kommer bli vanligare. Man ser att aktörer som Amazon är ju världsmästare på det. Liksom, att personer som tittade på det här objektet var också intresserade av det här. Så att, rekommendation, ja, precis. Men primärt skulle jag säga att det är mycket valfriheten både för mäklare och för säljare, att det inte är så statiska annonsformat utan att det blir lite mer dynamiskt. Sen får man väl säga att det ligger lite i Hemnets nya affärsmodell också, att även säljaren är kund. Tidigare var det bara mäklaren. Precis, så är det. Man blir också lite nyfiken då, om vi går tillbaka till det här med stylingen, att man inbillar sig att det kanske i bland de här stora våningarna ska kunna finnas människor med kanske lite speciella inredningsintressen eller stilar där allting går i någon viss färg eller något sånt där. Finns det någon kul story, ja, där? Petra är så fin här. Det hon försöker säga är det några som säljare som haft en riktigt dålig smak, fast gamla, mycket pengar och dålig smak och ni ska försöka få bästa pris åt dem. Vad gör man? Man får ju alltid vara finkänslig därför att var och en... Vi vill ha namn och lista personer. Ja, det kommer inte få. Men det är klart att det är så att man ser ju när en människa skapade sitt hem. Och har man bott i 30 år, då är det ju det som gällde när man skapade det hemmet. Det är ju inte ofta folk byter ut hela sin inredning, man byter vissa delar. Och det kanske inte är det som är mest modernt idag, framförallt är det ju inte det som tilltalar målgruppen. Man har gula och blåa och röda randiga soffor och så vidare. Och det är ju jättefint, men det passar inte en barnfamilj i 40-årsåldern som ska bilda sitt minimalistiskt, modernt Minotti-hem. Mm. Och då får man ju förklara på ett finkänsligt sätt för kunden att vi marknadsför inte den här lägenheten för er. Vi stylar inte den här för att den nödvändigtvis ska tilltala er smak eller min smak, utan här måste vi ju tänka kommersiellt. Våra stylister, de stylar inte för att det ska passa er, utan de stylar för bilden. Det ska vara ju snygga bilder så rätt människor kommer hit, för annars kommer många avstå. Och det kan räcka med ett rum. Vi behöver inte göra om hela hemmet, men låt oss göra
den här hälften av det här rummet, så att vi får en riktigt tilltalande känsla i bilden. Men under alla dina år, du har ändå inte någon anekdot från någon försäljning som nu kanske är preskriberad. Nej, men jag har gamla exempel som man borde våga dra i 10 år senare. Jag hade en våning där Elvis Presley stod i verkligt format i vardagsrummet, och det var väl kanske inte det vi fokuserade på när vi marknadsförde den här lägenheten. Alla har ju olika. Det kan bli klickmonster. Ja, det hade nog idag varit ganska spännande, men generellt får jag säga att folk är väldigt fint hemma och anstränger sig, och jag upplever att många känner lite prestationsångest när de ska bli bedömda på Hemnet. Därför lägger vi också mer resurser på att hjälpa våra kunder med rådgivning, även om vi inte kanske behöver styla, så att de ska känna sig trygga med att det är okej. Jag skulle bara kunna lägga till att går man 5-10 år i tiden, då var det väldigt mycket ljust och fräscht som härskade. Och jag skulle säga att det har ju ändå gått till att bli mer, det är inte privat, det håller jag med om, men kanske lite mer personligt, att man känner att men här är människor som bor. Sen är det ju en balansgång det där, för man vill inte inskränka människors fantasi att här är det familjen Andersson som bor, utan det skulle kunna vara min familj som bor också. Jag tycker det där, jag håller med dig om det. Man kan väl säga så att en bra styling ska inte synas. En bra styling ska upplevas som att människan som bor där har väldigt god smak, som lyckas lustigt nog tilltala min smak som spekulant. Det ska vara personligt men inte privat. Kan man hitta det, då har man verkligen lyckats med styling. Det finns väldigt mycket trist styling där man verkligen, den här skålen med apelsinen och basilikakruken och så vidare, så får det inte se ut. Använd det som finns hemma, men arrangera det på ett nytt och spännande sätt och tillför en del saker som tilltalar målgruppen, så brukar det bli jättebra. Bra handfasta tips där. Vi måste börja runda av lite, men jag tänkte ställa en fråga till er också som några andra har pratat om här tidigare, som jag tycker är rätt intressant. Alltså, är bostadskarriären så som den har varit hittills död som fenomen? Att nu kommer vi inte se likadana uppgångar som det har varit på bostadsmarknaden de senaste 10-20 åren, så att man inte kan göra den typen av karriär längre? Ja, den traditionella bostadskarriären är nog tillfälligt död. När jag började som mäklare så kostade en bostadsrätt på Östermalm 10 000 kronor per kvadratmeter och räntan var 14%. Nu kostar den 100 000 per kvadrat och räntan är 1,4%. Man kan lätt se ett samband. Däremot så kommer det finnas en annan typ av bostadskarriär, tror jag, där man förädlar, moderniserar. Men det finns ju ett skäl att nyproducerade bostäder går relativt bra, även om vi har haft en svacka nu på sistone, beroende på att de är anpassade efter människor, hur man lever idag. Vi lever inte idag som för 100 år sedan. Det är en helt annan livsstil. Därför måste man vara beredd att ändra de 100 år gamla bostäderna till någonting nytt. Och kan man hitta vägar att göra det på ett bra sätt, då tror jag man kan göra en bostadskarriär på att förädla, oavsett om priserna står still länge framöver. Ja, jag håller med. Jag tror att den här perioden när vi såg 15-20% prisuppgångar, den kommer att dröja ett tag. Sen så är vårt råd är ju att man ska köpa för att bo och inte ha ett spekulativt perspektiv. Sen har man ju sett att över tid så går ju bostadsmarknaden upp, så att nu kommer nyproduktionen gå ner här och sen så kommer marknaden stabiliseras, och sen så om några år tickar förmodligen priserna upp igen. Det är väl hyfsat sannolikt. Ja. Och med det så börjar det vara dags att runda av, eller hur, Jocke? Jajamän, men vi ses igen nästa vecka. Då får vi se om det här utökade utbudet som Staffan har pratat om kanske leder till att Petra till slut hittar sin drömlya i Stockholm. Vi håller tummarna för det. Vilken cliffhanger. Ja, vi säger stort tack till Rickard Lagerling och Staffan Kallvall. Jättekul att vara med. Kul att vara. Tack, vi hörs.